Står jag här med Tim Whitworth och inför matchen mot Sundsvall imorgon. Och då tänkte jag höra lite grann rivaliteten mellan LF Basket och Sundsvall. Vad vet du om den? Bara jag vet när jag har spelat i Sundsvall. Jag har hört lite grann om det. Norrlands Derby tror jag det heter. Och det är en ganska viktig grej för publiken på både Sundsvall och i Luleå. Och så det är viktigt att man kan kallas den bästa lag i Norrland, tror jag. Så vi ska försöka göra allt vi kan att vinna den här matchen. Mm. Har du några speciella minnen från när du har spelat mot Plannja? Ja, visst. Jag är inte så bra minne, kan jag säga. För vi har förlorat här i Luleå många gånger. Och när vi spelade semifinalen, tror jag, den säsongen, vi gick ut med 0-3, tror jag, för Plannja var för bra för oss. Så det var inte så bra minne, men förhoppningsvis det kan bli bra minne för mig nu. Mm. Var det någon spelare i Plannja du tyckte mindre om? Nej, inte mindre om, men de var jobbigt att möta faktiskt. Håkan och Jan, de är himla duktig och de hade också Andrew Mitchell som satte några viktiga skott i slutet när vi spelade i semifinalen här. Och Jim, man kan inte glömma bort heller. De hade så många duktiga spelare. Det var svårt att spela mot dem. Mm. Tyckte du att Håkan var jobbigare att ha att göra med då än nu? Ja visst. Ja, det är hellre Håkan på min sida än jag spelar emot honom. Det är mycket bättre nu. Han kan lära mig lite grann nu här också. Så det känns mycket bättre. Han är på min sida. Mm. Lycka till imorgon då. Tack så mycket.